V86 avdelning 1, Handelsstål, Svensk Transportsjungel serie, 12 hästar starta. De har nu cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet, bits fast i vingen invändigt. Ett Frida tacksam utifrån kommer Sjulingbo Eivor. Sjulingbo Eivor tar hand om ledningen in i svängen. Där uppe utvändigt också nummer 8, Feel Speed. Invändigt ett Frida tacksam där bakom i ett andra spår. Backar ner i tredje på ett invändigt gör 2 Västerbo Cirkus. Längre ner finns också invändigt Let It Happen. VV har på sin utsidan 3 Denali. Där framme leder 7 Lingbo Eivor, kommer upp nu för sin del. Halvvarvet har avverkats i detta nu på tiden 1.10,4. Har på utsidan 8 Feel Speed, invändigt det finns 9 Let It Happen VV. Rygg på ledaren Frida tacksam, i andra paret utvändigt parkerar 2 Västerbo Cirkus, har 3 Denali där bakom. Fram invändigt också nummer 6 Twist and Face. Längre ner i andra spår finns också 10 Andrina. Längre ner 12 Lipstick Toma, 11 Lupin Håleryd samtidigt som ledaren 7 Lingbo Eivor kommer upp till varvet. Öppnar det på 1.13,5. Med varvet till mål 7 Lingbo Eivor, 1 Frida tacksam i rygg på ledaren utvändigt 8 Feel Speed. Andra paret utvändigt, 2 Västerbo Cirkus har i sin rygg, 3 Denali på väg fram då i andra tredje spår, 4 Whitson Madonna. Drar med sig nummer 10 Andrina och nummer 11 Lupin Håleryd. Vi går nu ut på den sista borta långsidan, ett väl samlat fält, leder gör 7 Lingbo Eivor, Feel Speed på utsidan, rygg på ledaren utan lucka, Frida tacksam. Snabbt fram i spåren kommer nu nummer 4, Whitson Madonna. Längre ner i ryggarna där, 10 Andrina, samtidigt som vi nu går in i slutsvängen. Med nummer 7, Lingbo Eivor, främst mellan hästar, Feel Speed. Längre ut, Whitson Madonna. Vi har också med i det draget nummer 10, Andrina. Långt, långt ut, långt ner, 12 Lipstick Toma. Men det är långt fram till ledande i det här skedet. Nu nummer 8, Feel Speed. 8, Feel Speed kopplar greppet. På utsidan nummer 4, Whitson Madonna. Feel Speed, Whitson Madonna. Men invändigt 8, Feel Speed. Lipstick, Whitson Madonna. Lipstick Thomas spurtar bra, närmar sig. Vi har här med 8, Feel Speed. Det är stenhårt! Och medan vi väntar på Anders Eriksson och Lipstick Toma kanske vi kan få upp en lärling, antar jag. Kan vi få prata lite med... Får vi höra om det är skötan då naturligtvis får ta emot lite priser. Ja, nu är det bara plocka fram skolengelskan vad jag hörde här när hon klev upp. Congratulations. Thank you very much. Can you tell me what is you the trainer or trainer of the horses? What do you mean? What? Yeah, are you, as you say in Sweden, lärling? Yes, I was drive this horse last time. She was very, very good. And today she was better. And the driver? Yes, amateur. Did you have any? Did you think she should win today, or? Yes, I was hope that she can win, but the number was not so well. But she's a good horse. If you are working with horses, you must hope every time, yeah. Isn't that? Yes, of course. Congratulations, anytime. Thank you. Och Anders Eriksson pratar vi lite Bollnäs mål med, eller hur? Ja, det funkar bra. Ja, nu är det så här, när man så tittar så inte lopp, då inte man vet vad som händer, då måste man fråga. Var satt du någonstans? Jag satt allra sist hela vägen och ja, vi hade ett omöjligt spår från början och som det utvecklade sig så kändes det lite omöjligt också varvet kvar. Men
hon kändes liksom stark hela loppet tycker jag, och runt sista sväng så fick jag bara mer och mer att åka på. Och ja, gick ju på redan 350-400 kvar i fjärde spår och hann ju så när dit, tänkte jag, eller vi hann dit. Känslan är det skar då att du inte hann? Ja, det var min känsla. Jag var, tyckte att Uffe var först faktiskt. Jag vet inte om han var ens var två eller tre, men känslan var att vi inte hann dit, men jag är glad att jag hade fel. Grattis! Tack!